Ja, Löven Forever sitter här med sportchef Fredrik Grönberg. Det har gått en tid sedan du presenterade, så först och främst kanske vi kör en sen välkommen hit. Tack för det. Sen tänkte vi att du kanske ska försöka sammanfatta dina tre första veckor i Björklöven. Intensivt. Jag har haft ett bra påslag och varit verkligen sugen på uppgiften och jobbat, som jag sa, intensivt med många frågor. Jag ska inte säga stressad och inte oroad heller. Jag tänker, jag fick frågan här tidigare om tränare på plats och spelare på plats och så vidare. Men visst känner jag ibland att vi är sent ute på året. Jag märker det också när vi pratar med agenter och spelarmarknaden och vissa andra delar. Att några av de här samtalen hade jag gärna tagit i februari. Men nu är det som det är. Ja, du nämnde det där kring stress och det. Jag tittar lite grann. Jag tror att vi har den tionde största eller minsta truppen. Att många ligger lite före, men som sagt, du känner ingen stor stress över det. Nej, det gör jag inte. Just nu så tänker jag ligga lite lågt också. Nu har vi ett VM och jag tror att vi gör bäst i att inte förhasta oss i någonting, utan ja, har några uppslag som jag jobbar på, men ligga lite lågt. Om vi börjar lite större då, problematiken det här kring Teg nu, att de eventuellt måste lägga ner, som vi har förstått så har ju det varit en liten förutsättning för en rejäl juniorsatsning och så. Hur ser du på det just nu? Det här var en process som pågick innan jag kom, eller så. Jag har inte varit delaktig i de samtalen som har förts där. Som sagt, den processen pågick när jag klev in här. Jag har bara för Björklöven poängterat vikten av att skapa samarbeten åt bägge håll. Dels med Division 1-förening och också med SHL. Att jobba med samarbeten, det behöver vi göra. Så du tänker att om det inte kan tänkas bli Teg, skulle det kunna tänkas bli Vännäs då? Men det är klart, det kanske inte ligger på ditt bord än så länge. Som jag sa, de här samtalen fördes innan jag kom in. Och Teg eller Vännäs, jag är inte inne i den diskussionen, så att jag vet inte. Jag har som sagt bara påtalat att vi behöver hitta en sluss för spelare. Vi måste också själva ha en verksamhet som uppmuntrar till och är attraktiv. Ja, du nämnde dig själv, SHL också. Du är inte främmande för att försöka hitta samarbetspartners där uppåt? Nej, vi måste utgå från vad som är bäst för Björklöven, och då behöver vi ha samarbeten åt bägge håll. Sen tror jag inte att man ska låsa sig vid någon specifik klubb. Jag har sett vissa som gärna uttalar ett tydligt samarbete med någon klubb. Men jag tror att vi ska jobba brett där och vara öppen för många samarbeten. Ja, det är logiskt att tänka där att något form av samarbete med Djurgården skulle vara enkelt, men det kanske inte är så enkelt bara för att du kommer därifrån. Jag har naturligtvis en bra dialog med Djurgården, men jag tror inte att vi ska låsa oss vid att Björklöven och Djurgården har ett samarbete, utan vi kommer samarbeta kring de frågor som gynnar bägge. Något som många givetvis redan har frågat om så här, det är ju tränarbiten. Du har haft en lista som har minskat från 6 till 3. Du träffade två av dem förra veckan. Är det fortfarande 3 på listan, eller hur ser det ut? Så hela organisationen kring laget, det är ett stort arbete, ett viktigt arbete. Och jag tittar i flera delar. Vi har coachrollen, vi har tränarroller. Vi har också fys, materialare, målvaktstränare och så vidare. Och det blir ett stort arbete. Jag jobbar liksom på flera kanter för att få in det där. Och i rollen som coach, som du nämnde, då har vi haft 3 namn och jag har haft intervjuer med dem. Och jag hoppas gå i mål nu i slutet på den här veckan. Pratar vi då matchcoach, eller vad är det för typ av coach vi pratar om? Ja, vi pratar om en coach som kommer att ha som främsta uppgift att sammanfoga individerna och därigenom få dem att fungera som en enhet på banan. Medan du, om du har tränarna, då har du en tränare med uppgift att utveckla den individuella speltekniken på forwardsidan, och sen har du likadant på backsidan. Det är ambitionen
tillsammans då med målvaktstränare bland annat. När det gäller dem då så att säga, eller om man pratar assisterande tränare och så, är det någonting som du utser liksom, om vi då pratar om 3 stycken, eller kommer huvudtränaren att vara inblandad i att välja vilka de personerna kan bli? Jag kommer att bygga hela den här organisationen, och sen i och med att jag har vissa bitar klart för mig så för jag ju samtal, och då ser vi ju till att vi har en samsyn kring den personliga profilen på alla roller. Vi tyckte väl att den förra säsongen, likt många andra också, att vi har drabbats enormt mycket av skador och sånt där. Vet du om det har gjorts någon analys eller något sådär kring varför det har blivit så, om det finns något sammanhang med träning och liknande eller? Jag har inte sett, föreningen har inte gjort någon analys, eller har inte presenterat någon analys för mig kring deras tankar, varför man hade så mycket skador. Nu var det inte bara Björklöven som hade mycket skador. Så jag tror att det finns en kombination av, som du säger, att man hur man tränar, men också spelet i Hockeyallsvenskan. Det är ett snabbt spel och det uppmuntrar till mycket rörelseenergi, och därav kan det också bli skador såklart. Om jag tittar lite på spelartruppen, så har man tidigare pratat om att budgeten skulle ökas inför kommande säsong. Man kan ju tänka att en viss del redan har gått till att signa kvar Jon, Stefan och Tommy. Och sen så, jag menar, Tommy finansierade sig externt förut. Man tänker att finns det pengar, tror du, kvar av de här för att faktiskt spetsa laget? Det som har hänt hittills är egentligen bara att man har signat kvar dem från i fjol. Mm. Vi har utrymme i spelartruppen. Vi har ett par platser som vi kommer fylla på. Och med spetsa till så finns det ju inom olika områden. Vi måste få en balans i lagbygget, och jag tittar efter olika typer av rollspelare. Sen är det som du säger, vi har flera spelare på kontrakt som jag känner kan leverera mera, och jag förväntar mig att de presterar mer än vad de gjorde under föregående säsong. Så att jag är inte orolig att vi inte kommer att ha någon spets i laget. Jag tänker, en av spelarna som inte blev kvar nu är till exempel Marcus Lundberg. När han försvann nu så har vi bara en right forward. Är det någonting specifikt du tittar på för att kanske exempelvis avlasta Jon, som nu är den enda right forwarden? Självklart. I profilen på spelare vi söker och också rollen så innefattar det även i vilka kombinationer vi skulle kunna sätta ihop laget. Så att det är klart att vi har med oss det. Du valde även att släppa Olof Mors, som vi kanske anser den enda som vågade eller kunde ta fighten framför motståndarmålet, vilket vittnar om, tror jag, alla hans 17 mål kom därifrån. Är det någonting du tänker att ersätta med något liknande, eller vem har du tänkt? Har du kommit in där, vem som ska vara den som jobbar framför mål så att säga? Alla får gärna jobba framför mål och ta det skitjobbet som Olof gjorde. Och Olof blir svår att ersätta just i spelet kring målet. Exceptionellt duktig där. Men jag hoppas såklart att vi ser andra spelare som kan kliva in i den rollen. Men det är ingenting jag söker specifikt, en sån spelartyp. Vi kunde läsa tidigare att du hade samtal med 2 spelare som skulle vara tydliga att acceptera roll och ekonomi och så. Och så fick vi en förlängning på William Kvist. Hur har det gått med den andra spelaren? Jag hade samtal idag. Jag har 2 spelare som sa det inledningsvis att vi ville prioritera den gruppen av spelare för att ge dem en möjlighet att hitta andra alternativ. Och jag har 2 spelare kvar i, eller 3 blir det egentligen med Gustav om vi räknar med honom också. Och jag har en dialog med alla de 3 spelarna, Martin och Alexander också. Då. Det gäller att vi hittar en balans i det ekonomiska också. Sedan tidigare har vi ju en del spelare på kontrakt, och en del av dem var ju skadade och inte kanske kunde göra sig själv rättvist i fjol, men en del hamnade rätt mycket på läktaren på slutet och sånt där. Finns det några planer att bryta några eventuella kontrakt eller hitta några andra uppgifter vid sidan av för dem? Jag kommer inte bryta några kontrakt. Jag har inte funderat i de banorna, utan som jag sa, jag har en grupp spelare som är revanschsugna, och fler av dem vill prestera och visa att de kan prestera bättre. Så att jag har inte några tankar på att bryta något kontrakt.
Vi sa redan innanför förra säsongen att vi hade lite svårt att se vem som skulle kliva fram och göra målen. Vi gjorde minst mål i ligan och så nu är vi dessutom då inte mors kvar. Kan vi hoppas på att det kommer in en riktig sniper eller tror du att någon av de andra kan kliva fram som en riktig målskytt? Jag hoppas ju det såklart att vi kan få spelare som väljer att ta den rollen. Vi vill ju också ha ett uppmuntrat till ett spel som gör att fler kan komma i den positionen. Att man kan ta den rollen som sniper. Sen såklart tittar vi efter uppslag på spelare som har de kvaliteterna, men det gör ju såklart de andra föreningarna också. En mer specifik fråga, någonting mer nytt om Rasmus Edström? Vi har varit tydliga med Rasmus och berättat att vi var vi står någonstans, och nu lite grann upp till Rasmus själv att sondera de uppslag han har fått och erbjudanden han har fått, så får vi se. Du nämnde tidigare att du har en lista med spelare som du jobbar efter. Hur ser den ut? Den förstår att den fylls på ibland när förspelare bort också. Hur ser den ut just nu? Det är självklart en levande lista, och vi utgår ju dels från vad som är ledigt på marknaden, men också i och med att jag från det att jag gjorde listan så har jag ju kommit närmare laget och också tittat i laget efter olika karaktärer som man skulle kunna locka fram, och vart eftersom så förändras ju den här listan och så att den är inte statisk på något sätt. Är det någon som är närmare någon annan just nu? Nej, just nu har jag så att säga först och främst dialog med de tre spelarna som jag nämnde här. Det låter jättebra. Men då får vi ta och tacka dig för den här pratstunden. Tack.